Savita. Tack för att du kikar på mina videos. Jag hoppas de glädjer och inspirerar dig. Och hjälper dig såklart. I den här videon så tänkte jag prata om att följa sitt kall, hitta sitt kall, hitta sin passion här i livet. Och jag tänkte ta mig själv som exempel. För det första så har jag en romantisk bild av en, alltså jag, när jag ser människor som har ett jobb, en väg, en dröm. Till exempel att de alltid har vetat att de vill bli lärare. Det har de vetat sedan de var små, de utbildar sig till lärare och de jobbar som lärare ända till pensionen. Klart. Inget sidospår, ingenting, utan bara här är jag committed till, oavsett om det är lärare, skomakare, bibliotekarie, trädgårdsmästare. Jag fascineras av sådana människor och jag avundas lugnet som jag tänker kommer ur att man bara vet det här är det och så följer man det hela livet. Jag har inget sånt. Jag har inget enkelspår. Jag har liksom inte ens dubbelspår. Jag har massa spår. Och jag är en person som blir inspirerad av väldigt mycket. Och finner glädje väldigt mycket. Så ärligt talat, för mig skulle det inte spela en roll om jag var så här en lokalvårdare. Eller tågvärd. Eller liftvakt. Alltså för mig spelar det absolut ingen roll. Jag tror att jag skulle kunna finna glädje i många yrken. Så att bara smålna in mig själv på ett spår skulle vara att gå emot redan där min personlighet och mitt sätt. Så när jag romantiserar den bilden så behöver jag ofta, för jag kvallar alltid tillbaka på den romantiska bilden av att ha ett yrke och ett kall hela livet. Men den behöver jag sticka hål på för den passar inte min personlighet. En annan del, det är ju det här att passionen, alla pratar om följ din passion. Och ärligt talat, för mig är det lite svårt. För jag kan känna mig, gud, vad är jag egentligen passionerad av? Passionerad är ett ganska starkt ord för mig. Ja, men då tänker jag liksom att man är passionerad. Det är typ så här, man bara drar till Afrika och ska jobba för att inte elefanterna ska bli utrotade, du vet, så här, eller någonting sånt, förstår du, på grund av tjuvjakt eller så. Det tänker jag är passion. Och något sånt har inte jag i mig. Jag har ingen så här super 100% eller 1000% passionerad i mig. Jag har verkligen inte det. Men om jag istället för att säga passion, för det blir så starkt ord för mig, så kan jag tänka, okej, vad har jag för intressen? Och då börjar det liksom utforska sig lite grann. Vad gör jag min fritid? Vad tycker jag om? Och då hamnar jag liksom, det låter jättetråkigt nu, men då hamnar jag på böcker. Jag älskar att läsa. Jag älskar att skriva. Jag tycker om att resa. Jag tycker om personlig utveckling. Jag tycker om att titta på YouTube-videos. Inte för underhållning, bara för personlig utveckling. Ja, men så då hamnar jag på sådana delar. Och det är lite där jag är nu. Och det är därför jag vill göra den här videon. Så jag hoppas kunna inspirera dig att inte fastna vid ett kall. Även om jag älskar människor som har ett kall och ser. Jag ser ett kall i någon. Så det är det bästa jag vet. Men inte fastna där, inte fastna i passion heller, om inte du har någon stark passion. Men har du inte någon, så sitt inte och vänta på att det ska komma. Backa tillbaka och gör så här som jag har gjort. Det är ett jättebra tips tycker jag. Men följ energin. Följ energin, följ lätthet, följ glädjen. Följ ett tag. Committa som jag har gjort med det här med YouTube. Alltså jag började ju ändå i våras. I våras började jag utmana mig själv med det här, för då hade jag värsta motståndet. Totalblockerad, livrädd, jätterädd. Men jag började göra de här live-videoserna för att komma över min rädsla. Det visade sig sen att jag tyckte det var jätteroligt. Och nu har jag liksom lovat mig själv att hela hösten ska jag liksom leverera videofilmer. Jag ska fortsätta jobba med det året ut, det bestämde jag somras. Nu har det inte levererat så jättemånga som jag hade tänkt. Men jag har ju levererat väldigt många ändå. Så jag följer den glädjen. För när jag ska vet som idag nu att jag ska göra en videofilm, då blir jag glad. Det känns så roligt. Och ända fram tills jag slog på kameran så visste jag knappt vad jag skulle prata om. Jag bestämde mig precis då. Men jag får prata om det jag är i nu. Och det är det här. Att följa glädje. Följa energin. Följa det som går lätt. För jag tänker att planeten jorden är ju så här
evighetsgammal. Men vårt liv är ganska kort. Det är 100 år kanske, eller vad är det, 80-90, inte vi har i snitt. Men livet är ganska kort. Och jag tror inte det är meningen att vi ska kämpa. Jag tror inte det är meningen att vi ska klättra upp hela tiden med värsta ryggsäcken, värsta bagaget. Så benen darrar och svetten lackar och så bara stupar vi på andra sidan sen när vi har nått livets slut. Jag tror inte det är meningen så. Jag tror att, att vi är här för att ha en skön stund, njuta, skratta, umgås, leva, vad nu det betyder för dig och för mig. Så jag personligen tänker följa energin. Och när jag är i energin så är det så lätt. Det känns så naturligt att följa det som ger lust. Gör mig påfylld, glad, energifylld. Och jag har lätt att se vart energin vill fram. Jag kan faktiskt visualisera, jag kan nästan se hur energin pulserar liksom. Och vill fram. Men har inte du det ögat eller utvecklar det seendet än, så kan du ändå känna energin. Känn om du blir tung eller lätt i kroppen. Känn om du åker upp en liten mungipa eller om du känner att axlarna tyngs ner. Det räcker. Får du en klump i magen så är det inte bra. Kan du sova lätt som en fjäder och gott om natten, så är det också en form av energi som försöker tala till dig och visa dig att det här är bra. Så om du kan släppa tanke på att du har ett kall och att släppa tanken på att det behöver vara passion och passionerat hela tiden, så vad händer om du bara följer energin, lättheten, glädjen, flytet? Och det kanske låter naivt för många att tänka, ja men gud, måste ju stanna och kämpa och man måste ta itu när det kommer så här blockeringar och sånt. Ja, absolut, det har jag gjort. Till exempel bara, det vet ju ni då, men jag tog det här exemplet med videofilmerna. Jag har gått emot mina blockeringar och fått energin att flöda igen. Så jag kanske inte ska stanna upp i första taget, men ändå inte kämpa när alla dörrar stängs och det är någonting som bara blockeras. Se om det flyter någon annanstans och börja där. Och för mig har det också hjälpt mycket på sistone att fundera vart jag får den största kicken. Och för mig som gör videofilmer och skriver texter som jag känner så mycket glädje i, så jag kommer på att jag mår bäst när jag kommunicerar. Alltså när jag får ett utlopp för det jag har inom mig. Och jag har alltid känt att jag har mycket visdom, jag har mycket att dela med mig av. Och jag mår dåligt när jag inte låter det flöda ut, när inte jag har en kanal som det får flöda ut ur. Så jag mår bra nu när jag hittar kanaler som jag kan låta det här flöda. YouTube, blogg, Instagram, inlägg. Folk har också fått möjlighet att komma till radion och prata. Allt sånt gör att jag har fått utlopp för den energin. Och det räcker för mig. Jag mår så gott av det. Så vad mår du gott och vad är din liksom egentliga kick? Jag har kommit på att jag mår mest av när jag får och tillåter mig själv att kommunicera. Sen om det är en eller tusen som lyssnar, det ger inte mig någon större kick. Ärligt talat, jag är glad om det når fler såklart, för jag vill ju att det ska vara meningsfullt och hjälpsamt. Alltså innehållet ska hjälpa människor. Men kicken blir, det blir inget större om det är färre eller fler som inspireras för mig. Utan för mig kom energipåslaget och flödet och lättheten så fort jag har kommunicerat. Så fort jag är klar med den här videon. Nu känner jag det. Och så fort jag är klar så kommer liksom, det där det händer för mig. Så vart är din kick? Vart är din glädje? Vad är din lust? Och tänk om du inte behöver kämpa. Tänk om det bara är så att du kan följa den. Prova och se vart den leder. Det är mitt tips. Tack för att du tittar.